vi får väl önska välkomna tillbaka till ytterligare ett avsnitt av Dryckeströveln. Tackar, tackar. Ja, tackar. Idag tänkte vi prata lite om spritz och vad det kan vara för någonting. Spritzer, wine spritzer, wine cooler, dagens kärt barn har många namn. Häng på! Spritzer, säger du? Ja. Vad är det? Spritzer är ju ett sätt att blanda ut vinet så att man får det lite alkoholsvagare. Och det är lämpligt så här i sommartider. Mm. Så att hög alkohol och sommarvärme, sådär, halvbra kombo. Nej, du har väldigt många olika saker här. Vad är det vi ska prova under avsnittet, så att säga? Vi ska börja med en klassisk Aperol Spritz, som då är en drink från Italien ursprungligen. Mm. Och då använder vi oss av Prosecco, som också är från Italien, och Pellegrino, ett italienskt mineralvatten. Så att, för jag försöker vara så italienska vi kan. Ja. Då tycker jag vi kör igång med den. Men för den här Aperolen, den används specifikt för spritz då? Ja, man kan göra olika drinkar på den, men... Men man har ju sett flaskan, men inte riktigt vet vad man ska ha den till. Precis. Rekommendationen på baksidan är ju en Aperol Spritz. Ja. Men det går ju att använda andra former av så här bitter som det här är. Du kan ju ta en Campari, till exempel. Campari Spritz. Mm. Om man vill. Men Campari är inte gott. Nej, men det här är lite så här blodapelsin. Mm. Så det är ganska trevligt. Is behöver vi också. Is behöver vi, ja. Men vi börjar med att slå i en liten skvedevett. Bara sådär. Så man får fukta botten på den här. Då har vi förpreppat med en halv... En liten apelsinskiva. Mm. Det hör till också, va? Det hör ju till. För att bygga på lite den här apelsinsmaken som är i Aperolen. Där kommer vi då få en... En apelsinig sommardrink kan jämföras lite grann med sangria nästan. Mm. Vi har ju vin i basen, vi har apelsin, men sen så späder vi ut den då med lite mineralvatten så att man får ner procentsatsen lite grann. Mm. Vad ligger vinet eller proseccon på från start ungefär? Proseccon där ligger väl på... 10 tror jag, eller något sånt. 11. 11 till och med. Sen har vi Aperolen här, den ligger på, vad sa vi, 25. Nej, 11 där också. Det är lite mer här nu. Ja. Ja, men det är för att jag stöper på kanten. Jaha. Och så ligger mycket mer än den där i. Ja. Ja, så man tar lite 11% vin och lite 11% Aperol. Då blandar man ungefär 50-50 mellan vinet och Aperolen. Så att man får upp lite bubbel och lite god smak. Och sen så slänger man i lite vatten. Spritzigt. Precis, så att man får lite spritz på det. Vad betyder spritz? Tar du det kanske? Spritz kom ju ursprungligen från tyskan och betyder stänk. Mm. Så stänker i lite vatten. Precis, man stänker i lite vatten. Och enligt recept så står det en skvätt. Så där får man ju avgöra själv hur stor skvätt man vill ha. Ja. Så vill man bara ha en liten touch så man ändå behåller lite svung. Eller så kan man ta lite mer om man får ner det. Mm-hmm. Men det är en bra sommardrink. Ja, precis, lite isbitar ska vi ha plats för. Det är därför vi inte kan ha ytspänning innan isen kommer in. Rör runt. Så, tre. Tre stycken. Det är trevligt. Ja, jag kan också tre då. Här då får man en söt, men ändå lite bitter, ganska vuxen drink, ska jag säga. Han var snabb, fick vi inte ens skåla. Nej.
Det har vi inte tid med. Det är för varmt just nu. Det är varmt. Ja. Och jag behöver få skvätta i mig lite spritser. Det är så. Så känner jag. Skvätta i det. Mm. Men så, det här är en ganska trevlig. Den är inte allt för svårdrucken. Nej. Men den är fruktig. Lite åt det bittra hållet. Så inte så här söt, slibbig, kladdig som sangria kan vara. Nej. Utan lite vuxnare smak om man säger så. Men det här var inte då. Nej. Sen har vi ett alternativ till den här. Om man då inte vill, får eller kan dricka alkohol. Mm. Då behöver man ju ha ett alkoholfritt alternativ. Mm. Så vi har tänkt på er som inte... Ja, som vill dricka, kanske ska jobba. Mm. Kanske är gravida, kanske minderåriga. Kanske inte sugna. Nej, så kan det vara. Ibland är man ju... Så vi har tänkt på er också. Ja. Och då finns det ju från Peregrini en blodapelsinläsk med fruktkött. Så då kör man lite sån istället för Aperol. Det är samma sak där. Glas med apelsin i. Slår man i en liten skvätt ett tag där. Många skvättar blir det när man gör sprits. Ha. Skum. Ja, går det bra för dig? Nej, inte ett dugg. Nej, jag märker det. Kom. Frustrationen växer. Lysande underhållning. Här öppnar vi en... Vad kan du göra med den där fliken? Där fanns den. Ja. Jag letar och letar och hittar den inte. Sen är jag... Nej, den är över hela sidan så den är svår att hitta. Du rycker, du som sitter längst. Vad säger du? Den som sitter längst ut där i kanten, tänkte jag. Jag behöver göra allting själv. Ja. Vad är det nu vi har öppnat eller ska öppna då? Nu öppnar vi en Nosecco. En alkoholfri mousserande. Som ska påminna då lite om Prosecco men görs i Polen. Så den är inte italienare, men det kunde ha varit. Det får gå ändå. Men den har ett roligt namn i alla fall. Ja. Nosecco. Men man hör ju direkt vad det är frågan om. Alltså om du säger det, bara, men jag dricker lite Nosecco. Prosecco. Alltså folk kommer ju rätta dig på en gång. Det kommer de ju göra. Ja, för de tror att du säger fel, men den heter ja. Nosecco. Ja. Finns på Systembolaget. Och sen ska vi då ha lite... Finns säkert på en del Ica och sånt där också. Kan det måste ju finnas, tycker man ju. Och någon variant av den finns ju säkert. Kanske inte just den, men... Ja. Mousserande finns ju ofta. Mousserande finns ju. Det har vi pratat om i tidigare avsnitt också. Ja. Mousserande, alkoholfria viner. Så det finns ju gott om i de olika butikerna. Jag lägger i två bitar. Nu ser man ju att det blir en liten färgskillnad mellan drinkarna. Mm. För att den här blodapelsinläsken är inte riktigt lika klar som Aperolen är. Våra lyssnare som lyssnar på podden tycker det är uppvisande. Ja, men för de som tittar. Precis. Så ser man en väldigt tydlig skillnad. Ja. Men här kan du ju så gott som se igenom det som. Men jämför man smakmässigt så är de ju mer lika än vad de är utseendemässigt. En trevlig somrig drink kan jag tycka. Absolut. Ja, det är ju stor skillnad på smaken tycker jag. Ja, men de är ju mer lika än vad de är utseendemässigt. Ja. Alkohol är ju en smakbärare, så självklart så kommer ju alkoholen göra att det smakar mer. Sen hade vi inte exakt samma proportioner. Nej. Så nu kör vi utan måttglas, vi bara höftar i. Men det är ett bra alkoholfritt alternativ. Mm. Vi hade några andra också, va? Ja, vi har tagit med några färdigblandade om det är så att man inte vill hålla på med massa olika flaskor och hålla på och slabba fram och tillbaks. Så finns det gäng såna här färdiga på bolaget. Mm. Så tänkte vi tar väl och provar den här som jag misstänker kan vara lite åt samma. För den heter bara Italian Spritz Orange Bitter. Mm. Jag tar en liten skvätt åt mig. Jag är inte så förtjust i den här bittra
borde ju vara åt samma håll. Vilken tyckte du var bäst av de här? Nej, jag tycker det är god. Den här H4 är godast. Tyckte du den här alkohol var förbittrad? Nej, jag tycker den här bittra smaket, det tilltalar mig inte riktigt. Mm. Så har vi ju, färgmässigt så är vi ju i samma familj i alla fall. Ja. Oh. Oh. Oh, ja. Ja. Oh. Men den här är gjord i Halmstad. Så att, det är en svensk kopia, men den är på 4,5%. Så att när man har ett färdigblandat, lite lågalkoholhaltigt alternativ så finns det. Jag skulle rekommendera er att be Hagge blanda, för det smakade bättre. Ja, originalet är alltid godast, så är det. Men det finns i alla fall. Ja. Tips om den här, den finns alltså. Du tyckte den var god. Vi släpper det. Den finns, så går vi vidare. Ja. Sen har vi två till. Den ena är då en wine spritzer aperitivo, Italian style. Ser också ut att vara ungefär samma som tidigare här. Och sen så har vi en Echo Fall spritzer med summer berries. Så att det är lite blandade bär istället för den bittra apelsinen. Så det kanske passar dig bättre. Kan vara. Jag gillar ju bär. Ja. Jag gillar ju för sig väldigt mycket, väldigt förtjust i blodapelsin. Så att det är kanske därför den just alkoholfria var den jag föredrog också. Ja, den här hittade vi in på ICA. Aranciata Rossa, eller hur det nu, blodapelsin uttalas på italienska. Ja. Är också från San Pellegrino. Så att de har ju tänkt att man ska använda den som det här. Mm. Men är det Tyskland som kom på det här och sen så tog italienarna, tyckte att det här var jättekul och kört hårt på det? Nej, det var italienarna, det är ju det här. Men under den österrikiska ockupationen på tidigt 1800-tal så gjordes den här drinken då. Och då kom det tyska namnet Spritz in. Okej. Och sen så har ju italienarna tyckt att men bara dricka vin med vatten, det var lite mjäkigt. Ja. Som man gjorde i Tyskland då? Ja, precis. Så då slängde man in en aperolen bara för att få lite mer svung. Okay. Mm. Men ja, det finns ju ändlösa variationer utav det här. Men är det Italien som är störst på spritz eller? Alltså det beror ju lite på hur man ser, var ska man dra gränsen för vad är en spritz? Ja. För det finns ju som sagt wine coolers och wine spritzers och dagens, som det brukar heta på restauranger ibland. Vi har ju här en färdigblandad med bär. Förklarar vad en wine cooler är då? Du kan ju alltså ta i stort sett vilken frukt eller bärlikör som helst som grund och sen mousserande. Mm. Och sen så blandar du ut med lite fruktsoda. Ja. Och dagens... Nej, egentligen samma sak, fast bara en försvenskad version utav det. Ja. Så att... Så där, vissa skulle säga att det är en spritz, fast andra tycker att det inte är, skulle vara det. Ja, kan man säga. Googlar man spritzer så står det att det är okej att använda vad som helst. Mm. Vissa hävdar att det är Aperol spritz är original spritz. Mm. Men det är för att den heter... Så, Campari spritz finns ju också. Ja. Och de som dricker den kommer ju hävda att det är det som är det. Ja. Så det finns ju olika läger. Men om man använder namnet spritz så har ju alla fel då, för då är det ju tyska vatten och vin. Precis. Ja. Om man ska se det så sätt. Då ska det ju bara vara vatten med en stänk av, eller vin med en stänk av vatten. Men hur länge gjorde tyskarna så då? Det håller de väl på med än idag och dricker. De blandar ju ut... Ja, men jag tänkte när de börjar. Ja, om den är sedan gammal. Det har de hållit på med flera hundra år. Mm. Jag vet inte exakt när de började. Ja, okej. Okay. Mm. Vi får ta och soppa i oss den här så vi får plats med nästa. Det börjar få ont om glas.
funderar på, ska vi spara dem till podden? Till podden. Till drabblandet. Ja. Det kan vi göra. Så att vi ska stänga av kameran så du kan hälla ut in min. Nej. Nej, men absolut så... inte. Det var jättegott. Nej, den här var inte jättegod tyckte jag. Nej, den här var väl en av de sämre. Det var det. Ja, nej, men den alkoholfria tycker jag, den är helt okej. Okay. Den var okej. Okay. Men jag tyckte det var... Jag kan inte sätta fingret på det, men det var... Ja, det är någonting som stör mig bara. Den här hade en bättre balans på bitterheten och sötheten. Ja, men den ser ju aptitligare ut också genom att den är klarare i färgen. Den alkoholfria blev ju lite grumlig. Ja. Och det har ju att göra med den här blodapelsinläsken. Som är godis för sig, bara lika som den är. Mm. Jag tyckte den här kändes mer bara som läsk. Jag kan inte sätta, jag kan inte förklara lite hur jag gör, men... Ja, men det är vad det är egentligen. Det är bara läsk. Det här var mer alkoholfritt vin med läsk och vatten. Mm. Jag tyckte den här hade bättre balans i alla fall med bitterheten och sötheten. Ja. Här skulle man ju kunna hoppa över vattnet om man vill, för att alkoholfritt vin och alkoholfri läsk. Jag tror det kanske kan vara det som gjorde det. Du behöver egentligen inte ha vattnet annat än att bara blanda ut smaken. Ja. Ja, men det, ja, men det ska vi inte sånt testa, för att det kan vara det som gjorde det. Ja. Vi har ju mer utav Peregrinon, så det är ju bara att dricka en massa läsk. Ja. Ja, men så det här var Spritz. Ja. Säger man Spritzer eller säger man Spritzes? Spritz, om man tittar då på Aperol Spritz, till exempel, det tyska ordet är ju Spritz. Men tittar man på den anglifierade versionen så är det ju Spritzer. Ja. Så det är därför vi har fått massa olika namn på exakt samma dryck. De är Wine Spritzer, Wine Cooler och så vidare. Ja. Det är för att de marknadsförs olika. Helt och hållet beror det på vem som säljer produkten. Ja, men så är det med allting. Ja. Ja, nej, men ska vi tacka tittarna då? Så. Ja, tacka för den här gången. Så på återseende. Ja. Skål och tack. Skål. Men den är inte pjåkig. Men nu, det har varit för mycket med tre isbitar. Känner jag på en gång nu. Men jag hade legat den nästan. Ja, den vattnar ur. Fort. Så att antingen så får man ju ha större isbitar som inte smälter lika snabbt. Ja. Eller så får man ha... inte tre stora sådana här som jag då. Ja, nej, precis. Ihåliga som jag gör. Helst ska du ha en stor sån här rund kula och bara lägga ner. Ja, precis. Som håller flera timmar. Eller så får man ha ett större glas om du ska ha tre isbitar. Ja. Så att det inte gör så mycket att den vattnas ut. Men i den här värmen så smälter det på en gång. Ja, nej, men jag kände det på en gång nu när jag tog den starkt. Nu var det mycket vattnigare på en gång. Ja. Så. Däremot så skulle vi behöva ha någonting att poppa de här rackarna med. För att i Sverige så är vi inte betrodda med skruvkapsyler. Varför då? Ja, det är en bra fråga. Det är förmodligen för att blir det för lätt tillgängligt, då kommer vi supa ihjäl oss. Så kan man inte öppna den, då får du inte heller dricka något. Och då tar vi en Wine Spritzer från Chill Out. Den har lite så här konstig neonaktig färg. Ja. Då tar vi lite försiktigt. Va? Det här är inte min grej. Bitter som är så gott. Nej, jag tycker. Men ja. Men det här var en lite rundare smak. Fylligare. Ja. Nej. Det här påminner nästan mer om en vitvinsglögg. Ja, men nu har ju visst inte av för vid. Nu ska vi ju bara podda här. Ja. Men vi måste ju nästan lägga upp en bild på mannens reaktion där. Åh, sött! Nu öppnar han ja. Den med bär. Ja, men
Ja, men det där luktar ju... Det luktar cider. Nu vaknade gott i grisen till där borta. Tänkte att, söta goda bär. Vad är det på den här? Det är hallon, jordgubb, björnbär och blåbär. Här har de slängt in bara naturliga smaker också. Ja, men det tror vi på. Kanske ska ta ur citronen, jag vet inte. Apelsinen? Jag ska märka ord för. Jag kan inte sitta här och dricka alkoholfritt och tappa bort dig. Lite annan färg, ja. Lite mer åt det ljusrosa hållet. Inte skillnad från de andra neonorangea. Här är ju... Han var inte nöjd. Nej, det var inte så spännande, tyckte jag. Det var ju sött och gott, men det finns mycket annat som jag tycker är godare. Jo, men du får ju tänka på att det här ska inte vara till för barn. Det har man gjort det. Det känns ju mer för barn än en vanlig annan drick. Men barn ska inte dricka 4,5%. Nej. Jag menar smaker som inte är gjort för barn. Ja, men det är ju det du tycker om. Jag tycker om massor av olika saker. Du vill att det ska vara sött och gott som godis. En del saker, ja. Ja. Det här är ju väldigt torr i smaken. Passivt, aggressivt. Positivt. Positivt. Ja, roligt. Det är jättegott. Ja, men det här har ni kladdat lite, förstår jag. Ja, vad gott! Ja. Ja, men det kan man inte säga att det var något fel på den. Den var ju god. Sen kanske man inte köper en back av de här. Nej. Då är man som jag i tjockis med hästsvans, då får man inte dricka den. Det står på etiketten. Och en överkorsad tjockis med hästsvans. Det tycker jag är diskriminering. Nu kan jag alltid klippa det. Är det hallonen som tar över smaken? Ja, mycket av björn med den också. Jag tror den här röda bärmixen är det som tar över smaken. Den här det klassiska drottningssylts. Men det är ju hallon, jordgubb, björnbär, blåbär på etiketten. Sen säger det ju... Ja, det står ingenting. En helt bibliotek med e-ämnen. Nej, men här har de ju hittat något. I något labb. Ja. Men kul som alternativ, men originalet är ändå bäst. Ja, den tyckte jag var bäst. Ja. Den kan man ju dricka... liksom både en och två utan att man ramlar omkull. Det är bara att man slår lite mer vatten. Ja. Så får du ner alkoholhalten. Så att nu ligger den väl ja, runt 5 kanske. Mm. Men har du druckit det här tidigare? Ja, den alkoholfria versionen här, den drack jag ju faktiskt igår. Jag tror att tjusmaka lite. Men vanlig Aperol Spritz, det var ju flera år sedan, eller? Ja, nej, för det här är nytt för mig. Så. Ja, men det är många ser den ståendes på barhyllan, man går in på restaurangen och så vet man inte vad det är. Man tycker det är lite pinsamt att fråga. Ja. Man tänker så här, nej men bara att det där, aldrig talas om. Så nu kan de styla, se om Aperolflaskan så bara, ah, Spritz. En Aperol Spritz, tack. Så kommer bartenden och frågar, va? Vad är det? Du har flaskan bakom dig och du bara vänder om och så tar du den där. Så kan du instruera bartenden när man gör en... Fördelen är att receptet faktiskt står på flaskan. Ja, det är sant. Så att till och med den nyaste av bartenders ska klara av det. Fan vad kul det hade varit om du går in till en bar och bartenden är tvungen att ta upp flaskan. Det hade varit kul. Ja, men receptet är ju extremt flummigt.
För här står det, kombinera lika delar Prosecco som Aperol och ta i en skvätt sodavatten. Ja. Dekorera med apelsin. Skvätt. Ja. Så det är väldigt ospecifikt. Ja. Hur mycket av allting? Nej. Lika delar Prosecco som Aperol. Det är det viktiga. Och sen får man ta vatten efter smak. Jag undrar vilken storlek man skulle få egentligen då. För det ska ju vara en skvätt vatten. Det ska inte vara majoriteten vatten. Nej, frågan är ju då om du beställer en sexa till exempel. Får du 3 centiliter Aperol och 3 centiliter Prosecco? Eller får du 6 av varje? Ja, men för då måste du ju få om det är så att du får 3 av varje. Ja. Då blir det ju inte bara 1 centiliter vatten någonting. Eller 2. Ja. Då har du inte mycket att då dricka. Då blir det jätteliten drink. Ja, det är en shot liksom. Så frågan är ju, får man in en halv liters balja eller får man... Ja, men rimligtvis borde du få in ett glas. Ungefär som du om du beställer in en prosecco. Då brukar göra i vinglas. Ja. Ja, men precis. Ja, men precis som du får en wine cooler. Skurhink. Mm. Måste det bli. Precis. Ja, men du ställer in ett vanligt rödvinsglas till exempel. Ja. Ja, men det är det som är mest rimligt. Ja. En skurhink. En skurhink känns rimligt. Så doppar de glaset och tar upp det där slasket. Och så serverar de det här. Nej. Oh. Men du tyckte inte om smaken alls? Nej, tycker inte att det är gott. För att det är för bittert? Ja, men precis. Alltså, jag tycker inte det är behagligt bittert alls. Men det är apelsin. Det är ju en god bitter. Nej, jag tycker inte. Nej. Nej. Vad sån då? Ja, ja, det tänker jag fortsätta med. Surgubbe. Ja, men då börjar väl det lida mot sitt slut då. Mm. Jag har inte sagt mycket mer att drabbla om, känner jag. Nej. Ja, du var väl för övrigt när du, på tal om bartenders, när du skulle beställa en annan typ av drink, men när du skulle beställa en Fidel Castro, han tog upp fram shaken. Ja, han började med att fylla hela glaset med is. Och då var jag lite imponerad och tänkte, hur ska han kunna klara av att krossa limefrukterna i botten på glaset när han har en massa is i vägen? Det här ska bli kul att se. Så jag satte mig och tänkte så här, vad gör du nu för någonting? Jag tänkte, han kanske bara kyler glaset innan som visar vart han gör. Mm. Då blev jag så här, men jag tänkte göra en Fidel Castro. Okej. Hur muddlar du limejuicen med all isen i glaset? Nej, oj, jaha. Vad tänker jag på för drink? Ingen aning, men kör på. Det här kan bli jättekul. Men han jobbade som bartender i en hotellbar. Oh. Vad fick du då? Jag fick så småningom en Fidel Castro, men jag var tvungen att berätta för honom hur man gjorde. Ah, ja, men han fortsatte inte med det han skulle göra, eller? Nej, och han tänkte på någonting helt annat. Mm. Jag frågade honom först, kan du göra en Fidel Castro? Han svarade ja. Bra, då tar jag en sån. Och så kunde han inte det, för han tänkte på något annat. Nej. Men det hade varit intressant att se vad han tänkte på. Ja, det hade varit kul. Jag skulle ha väntat det som var klar. Sen, vad är det här? Mm. Beställde du inte en milkshake? Nej, det gjorde jag inte. Nej, men sen här kan jag fått vad som helst. Du skulle ju ha väntat tills den var klar och sen... Det här smakar ju inte Fidel Castro. Nej. Men, det ska inte vara tequila i Fidel Castro. Hur tänkte du nu? Ja, nej men ska vi... Ja, säga tack och skål. Ja, ska man ta en sista klunk och säga skål? Ja, jag har lite av den här bäriga historien kvar. Ja. Så tack och skål. Tack. Ja, tack och skål.